är Andreas Karlssons tur att hålla en presentation om landskapet Närke. Han har ingen aning om vad presentationen handlar om. Just nu så håller vi på och säljer in olika landskap och turistmässor och sånt där. Så vi ska ner till Tyskland här om ett tag. Närke. Mänskliga Närke. Var ligger Närke? Har ni någon aning om vad Närke? Ja. Snett neråt. Sydväst. Sydväst, ja, precis. Väst stämmer, för kolla här. Stämmer faktiskt, kolla här. Och då har vi faktiskt tagit USA. Om man tänker Närke, landskapet, det är faktiskt format precis som USA. Saker att göra i Närke. Besök Örebro slott. Upplev Riseberga kloster. Historiska händelser på Riseberga kloster. 1534, amfiteatern invigs. Ja. 1999. Det här ska ju inte vara. Det här ska man ju inte ha. Vi rullar på. Med klosterkännare sitter jag på källaren i klostret, inte Pia. Ja, det får jag också ta bort då. Ja, det här är ju också. Det är en bild är det, alltså absolut. Ja, vi går vidare. Från säg 1 till 5. Vad skulle ni för att vilja komma och turista i just Närke? Allt över 1 nu är sympati. På den här presentationen så skulle den 1 där stig. Ja, nej, men det är jättebra. Då vet jag liksom. Jag sätter en 3. Det är lite tafatt, men skulle kunna gå ändå. Ja, en 3 och 1. Det är 2-an. 2-an. 2 poäng. Då kör vi igång helt enkelt. Ja. Dalsland. Ja. Har du varit där kanske? Ja. I Dalarna. Ja. Sommarstugornas paradis i Dalsland. Det här är alltså en bild från Kanada om man känner till. Det är ju, vi har ju mycket sommarstugor och sånt. Mycket ytan, mycket skog, mycket natur. Ja, landskapsblomman, forget me ej. Ja, blomman upptäcktes av den engelska botanikern Charles Winston Gay 1867. Jag kan, upptäckte var kanske ett ord, men det var, han namngav det då. Och senare försvenskas av lite Dalarna. Varför säger han Dalarna? Inte. Det är Dalsland. Ja. Han tror att Dalsland är Dalarna, tror jag. Lite roligt sådär. Ja, ja. Ja, jag har inte gjort någon konstig min. Ja, det där är jag som gjorde lite konstig min. Ja, men jag säger helt 4 då. 4! Ja, men vi sätter väl igång. I Värmland kan du uppleva unika sportupplevelser. Kommer där. Ja, fotboll. Fotboll är väl unikt för Värmland. Unikt för Värmland kan man säga. Kultur. Vi gillar ju folk, eller vi gillar ju veteranbilar. Du körde förbi. Ja, så. Du körde förbi lite där. Så det ser. Jakt. Jätteviktigt i Värmland. Och då är det såklart älg då, som är den största, den som ligger mest risigt till i Värmland. Där försvann den två. Solen skiner alltid i Karlstad. Men inte alltid, precis. Men inte. Nackdelar med Värmland. Gravskändaren i Grums. Har du hört talas om honom? Nej. Sandra Jansson. Bistex. Så att det är. Så, välkommen till Värmland. På en skala 1 till 5, hur tror ni att ni skulle kunna tänka er att åka till Värmland? 3 och 2. 3 och 2, grymt. 3 och 2. Det har blivit dags för Mr. Koppelman att prata om ett landskap. Och det är faktiskt mitt landskap, Hälsingland, som man ska prata om. Hälsingland, ja, precis. Jag har bott där. Ja, du har bott där, vad härligt. Ja, det är där de spelar bandy, va? Ja. Ja, det är kul med innebandy. Ja, det är kul med innebandy, ska vi se. Nej, det var riktigt bandy. Utebandy, okej, okay, oj. Ja, Hälsingland är ju känt då för, har vi listat lite. Ja, vi börjar med vacker natur. Ja. Det är Glada Hudik-teatern. Hudik. Hudik.
Ladda Hudik-teatern. Hudik-teatern, ja, precis. Och Agneta Sjödin, inte minst. Då kör vi vidare, ja. Där. Då har vi lite fakta om Hälsingland, ska vi se. Ja, och i Hälsingland, där värnar vi om kvinnor till exempel. Det är en bra grej. Det är en bra grej. Där kan man tänka att det var mycket män i Hälsingland. Sen är det ingen, klicka vidare. Ja. Så där, så har vi gjort en liten presentationsfilm faktiskt. Ett fett landskap, län. Ganska explosivt. Det var ingen mer. Nej, det är lite för YouTube. Det är kidsen. Kort och effektivt. Det ska bara... Ja, så har vi dialektala skillnader. Jag ska handla mat. Då har vi då fått till... Jag ska på köpra, ja. Köpra, säger man. Jag ska på köpra, ja. Jag ska på köpra, ja. Jag ska på köpra, ja. Så, nästa då. Älskling. Och det blir då på hälsingemål. Hona. Ja. Fast så säger de inte. Jag säger det gör de inte. Nej, det kan jag inte tänka mig att de säger. Inte hona, kom så höra. Man kan... Ja. Vi fortsätter här. Ja. Ja. Kanske ska vara lite gladare bilder, jag vet inte när. Efter att ha sett presentationen här. På en skala från 1 till 5, hur stor är chansen att du skulle semestra i Hälsingland? Ja, för mig är det ju 5. Självklart. Det är 5. Fem! Men hon är ju... För dig är det 5, ja, det är underbart. Men det, ja.